Tjena, Lidl här och välkomna till en ny vlogg. Yes hörni, välkomna till en ny vlogg. Det är ingen torsdag idag, jag vet, sorry för det. Men jag hade mitt sista grundskoleprov idag. Så jäkla skönt, jag har inga prov mer här i grundskolan. Så jäkla skönt, man har snart gått ut grundskolan. Den 6 juni går vi ut, så det är ju inte länge tills det heller. Så det är ju asnice. Så yes, men idag så är röstningen avslutad. Och om ni inga vet vilken röstning det är, så kan ni gå till förra vloggen. Del typ, jag vet inte, men förra vloggen så kom in den här. Så har jag haft en röstning. Så, jag har fått 71 votes. Ni ser säkert den här blanketten här någonstans på skärmen, eller kanske inte alls, men den är säkert typ här eller mitt på mig i så fall. I alla fall, 71 röster. Tack för att ni har röstat. Och det är precis som jag trodde. GTA 5 har fått flest röster, 16 votes. Så här är grejen. Jag har ju haft röstning förut. Och de flesta vill se GTA 5. De flesta vill se GTA 5. Men jag får ingen bra cred på det. Alltså, jag hoppas att ingen tar det här fel nu. Men alltså, när jag laddar upp, man kämpar väldigt mycket med de här funny moments. Man klipper och har sig flera timmar. Och förra delen av GTA så hann jag inga klippa så mycket, för Sony Vegas bara kraschade för mig. Det var ett rent helkot och så blev ganska kort. Sorry för det. Men så det är ändå 16 personer vill ha det här. Så om vi skulle kunna nå typ 20 likes på någon nästa GTA-video skulle vara awesome. Då kommer det ut oftare. Och ja, det var GTA 5. Det var flest personer som ville ha det. Tvåan är Minecraft Online. Det är precis som jag trodde. Jag har ju haft uppehållning från Minecraft Online. Senast var kanske i september förra året. Så det är snart ett år sedan. Snart ett år sedan, herregud. Så ja, Minecraft Online. Ni vill ha tillbaka Minecraft. Ni vill ha tillbaka Minecraft Online. Och det är ett problem. Det är inte så många kompisar som kör Minecraft längre, eller online, för det har blivit trist och sånt där. Men ja, det är ju några fortfarande som spelar det, så jag kommer dra igång den serien igen. Så det är nice. Jag fick väldigt bra feedback på Minecraft Online. Det är bara att jag också tröttnar på att köra online. Det är därför jag tog ett uppehåll ifrån det. Så yes, men det kommer komma tillbaka. Och det kommer kanske komma ganska mycket. Och här tredje plats, topp tre. Det var så här jag också trodde. G-mod, det var det här. Det är roligt att se. 13 stycken vill att G-mod ska lägga upp det oftare. Och G-mod, absolut. Jag tycker om G-mod och det är så jäkla roligt att redigera och spela in. Så yes, det kommer jag fortsätta med. Det kommer komma upp i helgen. Det kommer upp i helgen. För nu drar jag igång videos varannan dag igen. Det har varit uppehåll nu. Men vi har inga prov längre nu. Så nu kan... Nu. Så yes. Fjärde. Annat. 9 stycken vill se andra spel. Så det är inte så många. Men jag kanske kan lite nu och då. Eller ja, när jag kanske känner för det någon gång. Ta något annat spel med typ... Jag hade ju förut hade typ Bioshock och Don't Starve-serierna. Men ingen ville se det längre, så jag tog bort dem. Och yes. Minecraft Minigames trodde jag faktiskt att det var fler som ville se. Minecraft Party och sånt där. Men jag får jäkligt bra feedback på Minecraft Party. Så att det kommer nog komma upp ibland. Det är ändå 8 personer, så det är ju en hel del. Minecraft Survival Games. Det tydligen så ville inte så många se. Det är 7 votes och montags av olika spel. 3 votes, det förstod jag. Jag bara la dit det för
Ja, jag lägger upp lite så här random montage ibland, det var lite onödigt, men jag la upp det och ville bara se om vad ni tyckte, men det var inga så många som, men jag förstår det. Så Minecraft Survival Games tar jag lite uppehåll ifrån då, kanske kommer varannan vecka, en gång i veckan kanske, en gång varannan vecka, så säger man. Så det är Minecraft Online, GTA 5 och G-mod ni vill se varje vecka typ. Så, och där plingar mobilen till här, vad Jesus. Ja, men hörni, det var allt. Så GTA 5, Minecraft Online och G-mod kommer jag dra igång med igen. Jag tror att först ut är lite Minecraft Online, och det kommer, inga vet man. Men det kan vara G-mod också. Det kan vara GTA 5. Oh, vem vet. Nej, men vi får se. Jag är inte riktigt säker. Jag tror att det är Minecraft Online. Annars kan det vara G-mod. Så, yes hörni. Men det var inga så mycket mer jag vill säga i den här vloggen. Det var meningen att det skulle bli en torsdagsvlogg. Men eftersom jag hade prov idag, så ja, blev det liksom att, ja, det blev så här som det blev. Så det blev helt enkelt. Yes. Men hörni, det kommer komma videos varannan dag nu. På måndag kommer det ingen video. Jag är i Sverige då. Klassresa. Så här typ sista grejer med klassen innan man drar till nästa skola. Och sen så ska vi ha projekt på fredag. Och då ska vi ha projekt en hel vecka. Och göra grej som man ska göra i en vecka då. Det har niorna nu då som går ut. Så ja, men på tisdag kommer det upp, torsdag och fredag, lördag tror jag. Tjus, men hörni, tack för att ni kollade. Lämna en härlig like för mer. Och om vi skulle kunna nå 20 likes skulle det vara riktigt nice. Och så hörs vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då. Nej men hörni, alltså, jag är jätteledsen. Men jag kommer ha en straw poll. Ni kommer få rösta på ett spel. Jag har länken i beskrivningen. Ni klickar bara i det. Jag har haft den här röstningen förut. Men nu får ni rösta. Och det är lite så här, ja.